Det var en gång en man från en fin familj vars hårda arbete gjorde honom mycket rik. Hans liv var fyllt med skönhet. Och han hade turen att ha både en lojal och kärleksfull fru och en underskön dotter. Söt och rar. Hon var lika vacker utanpå som inuti. Men livet är inte alltid förutsägbart och ödet förmörknade mannens framtid och hans fru blev allvarligt sjuk. Några veckor senare var hon död. Vintern kom och täckte allt med en matta av snö. När solen lockat fram våren hade den rike mannen funnit en ny hustru som hade två döttrar. Liksom sin mor var de båda elaka och beräknande. Detta bådade inte gott för den rike mannens dotter. Efter en tid for mannen iväg på en lång affärsresa. Men du kom ju precis. Det kan inte hjälpas. Jag är ledsen. Så, vad kan jag ta med till dig? Ja. En vacker klänning, min kära make. Och godis, massor av körsbär täckt av tjockkräm, choklad.
magnifikt smycke att pryda min långa magnifika nacke. Och du, min dotter? Ja, jag behöver inget, pappa. Jag önskar bara att du kommer tillbaka. Ja, jag ska. Tills dess, farväl. Jag saknar dig redan, pappa. Vad sa du nu? Inget. Så sluta slösa tid och gör dina sysslor. Förblindad av kärlek till sin nya fru såg inte pappan vad som hände med hans dotter. De grymma styrsystrarna övertog omedelbart hennes nya sovrum, hennes fina kläder, och tvingade henne att göra alla sysslor i huset, medan alla andra bara roade sig. Fadern anade inte att hon sov på en stråmatta framför eldstaden. Och även om elden höll henne varm, flög eldflagorna och askan runt och fick henne att se dammig och smutsig ut. Styvsystrarna retade henne och kallade henne för askungen. Jag saknar dig, mor. Men askungen, du har gråtit. Lever du? Skulle jag tala ifall jag inte levde? Nej, men vem är du? Jag är din goda fe, såklart. Jag visste inte. Nonsens. Varenda en har en god fe. Ja, nästan i alla fall. Du kan flyga. Jag kan göra allt möjligt. Titta! Men det hängde just upp dem. Inga problem. jag önskar att du var här jämt. Det är jag, Raring. Och jag vet om allt som pågår. Känner du till min styvmoder och styvsystrarna? Deras tid kommer nog snart, ska du se, mitt barn. Det är ett löfte. Så, inga mer tårar. Lovar du? Jag lovar. Bra. Sov så gott, mitt barn. Och var inte rädd. Natt med dig, min goda fe. Att inte askungen kan spela med oss. Någon måste ju göra alla sysslorna. Askungen. Ja, men titta vad du har gjort. Du skrämmer mig. När du städat upp i röran måste golven skuras, gardinerna tvättas och silvret måste putsas. Men...
Men jag polerade just silvret. Ja, gör det igen. Jag vill kunna se mitt ansikte i varje sked. Vad händer? Vad är det som pågår här? Du fuskade! Nej! Joho! Nej! Joho! Nej! Det gjorde du visst. Förresten så är det min tur. Nej, det är min tur. Nej! Samtidigt hade kungens son blivit vuxen och kungen och drottningen var angelägna att den vackre prinsen skulle hitta en hustru av ädelt blod. Tror du han tycker om henne? Ja, om jag kunde se skulle jag berätta. Min far är hertig av Rockingham och han är mycket, mycket rik. Min farfar var ännu rikare. Rikedom är ointressant. Vår stora konstsamling är den finaste i hela landet. Utom er förstås. Snabbt älskling, han kommer! Nå? Är hon inte rar? Jag gifter mig inte med någon främling. Ja, jag fick en idé. Vi ordnar en stor bal och bjuder in alla lämpliga unga damer vi kan hitta. Ja, en magnifik bal! En fest! Du kommer säkert att hitta din prinsessa där. Okej då, men bara på ett villkor. Tala, min son. Valet är mitt och bara mitt. Bra! Inbjudningarna skickas ut omedelbart. Jag har en! Den är min! Den är här! Inbjudan har kommit. Kungen och drottningen har den stora äran att inbjuda er till den stora balen som hålls på det kungliga slottet om 3 dagar. Åh, mamma, det är underbart. Men jag måste ha en klänning. Jag med. Oroa er inte, mina barn. Ni ska få allt vad ni behöver. Ja! Får jag gå på balen? Det är knappast troligt, Askungen. Du förväntar dig väl inte att jag ska köpa 3 klänningar, eller? Men jag tänkte bara att... Och du kan ju ändå inte dansa. Kom nu, flickor, det är mycket att göra. Ska
inte gråta. Ska inte gråta, ska inte gråta. Askungen. Så kom balnatten och den godhjärtade Askungen gjorde sitt bästa för att hjälpa sina styrsystrar att bli färdiga. Tiden är kommen, nu är den här, då allt kan hända, du kan nog bli kär. För alla unga damer och alla unga män, ja, du får se vad som händer. Det är nu det kan hända, om prinsen blir din man. Det är nu du ska vinna, och drömmen den blir sann. Tiden är kommen, nu är den här, då trumpeterna klingar och tonerna fär. Alla unga damer är färdiga för dans, men ingen vill ge Askungen en chans. Det är nu det kan hända, om prinsen blir din man. Det är nu du ska vinna, och drömmen den blir sann. Nu missar jag nog balen, nu mister jag min chans. Alla drömmar går i kras, jag missar min romans. Är allt klart? Får jag följa med? Och snälla, kan jag inte få det? Klä på dig då! Jag har tömt en skål med små linser bland asken. Plocka upp dem ur eldstaden för vår vagn kommer och du får gå. Åh, tack, tack, tack! Någonsin hinna i tid. Oroa dig inte. Jag tar hand om det. Jag antar att du inte är färdig ännu. Jag har gjort vad du bad mig om. Det har du. Alla utom en. Men resten är ju i skålen. Men jag sa alla, inte alla utom en. Vår vagn är här. Ska inte gråta. Ska inte gråta. Jag ska inte gråta. Askungen, sluta nu innan du dränker oss båda. Jag vet, jag lovar att inte gråta, men... Åh, det är okej. Jag förstår. Det händer att till och med goda feer gråter då och då. Följ mig. Men vart ska vi gå? Du, min kära Askungen, ska gå på balen. Till vad balen? Men hur? Hämta en pumpa. En pumpa? Ja, ja. Du vet, en rund orange sak. En pumpa.
Men hur ska en pumpa få mig till balen? Sluta upp och fråga nu. Lämna allt till mig. Under tiden, skaffa mig 4 svampar, 6 ödlor och en mus. En vad? Åh, vad konstigt allt det. Du har bara sett början än. Gå nu, gå. Nu börjar det roliga. Fåglar lockas. Här de flockas. Ät er nu mätta, mina små vänner. Jag hittade inga ödlor. Nå, titta i vattenkannan. Skynda på. Jag fann ödlorna. Bra, Askungen. Så lägg dem här. Men vad ska du göra med de här? Ta det lugnt. Så backa lite nu, min älskling. Det roliga har just börjat. Åka till den fina festen klädd i de här trasorna. Oroa dig inte. Den är vacker. Men... Ja, jag vet, jag vet. Vanligt. Inte dåligt, om jag får säga det själv. Kom, det är dags att gå. En sista sak. Du får inte stanna på balen efter midnatt. Varför inte? Om du stannar längre än så, så bryts förtrollningen. Och allting blir precis som det var förut. Före midnatt, jag lovar. Vad är det? Ja. Ingen är perfekt. Åk nu, min sötnos, och ha så roligt du kan. Och kom ihåg vad jag har sagt. Var hemma före klockan slår 12! Ja, jag lovar, goda fe. Jag lovar. Thank you.
jag måste säga, älskling, du har överträffat dig själv. Ja, alla som är något är ju här. Om det här inte ger vår son en fru, vet jag inte vad jag ska göra. Vi har den finaste orkestern som rest hela vägen från Wien. Den bästa kocken från Paris. Och de vackraste unga damerna i hela landet. Då så, flickor, gå in och charma honom. Det kan ni nog. Vill ni göra med den äran ers höghet? Jag har förstått att ni dansar som en gud. Jag ber om ursäkt. Nej, jag är mycket bättre. Du dansar som en flodhöst. Det är lugnt. Nej. Jo. Och jag sa du är dum i huvudet. Nej. Joho. Nej. Joho. Vad trodde du var som hände? Jag har aldrig sett ditt ansikte. Åh, du är så vacker. Jag är smickrad. Tack. Får jag göra er sällskap? Oh ja, mer än gärna. Vilket ansikte. Vilken elegans. Vilken fräckhet. Och vem kan det vara? Skorna. Vem har talat om glasskor? Han tröttnade nog snart på henne, ska ni se. Men prinsen tröttnade inte på Askungen. Han dansade bara med henne hela kvällen. Så förtrollad var Askungen av prinsen att hon glömde allt vad den goda fen sagt.
ers höghet, jag måste gå. Nej! Jag vet inte ens ert namn. Snälla, snälla, låt mig gå nu innan det är för sent. Vänta! Hallå där, vakt. Har ni möjligen sett en dam komma ut springande här? In i labyrinten, ers höghet. Men hon såg mer ut som en bonde än en dam. Hallå! Nej! Nej! Hallå! Kom tillbaks! Rädd för att bli fångad lämnade Askungen sin egna glassko bakom sig och flydde in i natten. Hur kunde du försvinna från mig? Jag älskar honom. Men hur ska han hitta mig? Var har hon varit tills nu? Jag styrs som en båt till sin hamn. Vill hon bli min kära? Vill hon bli min fru? Jag vet inte ens hennes namn. Var kan hon vara? Var är hon nu? Jag känner mig inte som förr. För vem är min kära? Det är du. Knackar på mitt hjärtas dörr. Det är dig som jag väntat på, du vackre drömmarnas prins. Det är något nytt jag längtar så. Du är den bästa som finns. Är det en dröm? Är du min? Ska vi någonsin träffas på nytt? Jag undrar så, kan du vara sann? Jag skulle nog aldrig ha flytt. Var har du varit tills nu? Jag har väntat på stunden med dig. Vill du bli min kära? Vill du bli min fru? Min älskling, ja, åh, oh, ja. Kom hit till mig, jag älskar dig min så. Min prins, snälla, nu måste jag få gå. Snälla, säg mig ditt namn innan du går. Varför är livet så hårt?
Vem ska nu trösta mig i minnen som hyrs sen kärleken försvann? Sen kärleken Lystring. Låt det härmed bli känt att den ädle prinsen vill att alla unga damer, oavsett rang eller status, ska prova denna unika glassko. Om det bland dessa finns någon som skon passar, ska hon bli prinsens trolovade och bli prinsessa i landet. Prinsen reste över berg och genom dalar i jakten på sin sanna kärlek. Men tyvärr fann han ingen som kunde ha skon. Prinsen hade blivit helt utmattad av sina fruktlösa försök då han kom till det hus där Askungen bodde. Ah! Han är här! Prinsen kommer! Askungen, stäng dörren och kom hit med en gång. Mina fötter är iskalla. Och mina kokar. Åh, sluta klaga. Idén är att få era fötter att passa i skon. Men min fot kommer nog aldrig att bli liten. Och jag tror inte min kommer bli större. Jo då. Askungen, ta hand om hinkarna. Låt mig pröva skon också. Absolut inte. Du är för lortig för att ses. Så snart du tömt ut hinkarna, går du upp på vinden och väntar tills jag ropar på dig. Men jag... Gör som jag säger. Nu! God afton, er höghet. Vi har väntat på er. Varsågod och stick på. Om jag bara kunde få pröva skon skulle han förstå att jag är den rätta. Finns det inget du kan göra då? Jag tänker. Och skynda dig på. Prinsen stannar inte så länge. Ett ska du lära dig, min kära. Stressa aldrig din goda fe. Tryck hårdare, älskling. Det går inte. Sluta innan skon spricker. Annars finner jag aldrig min älskade.
Förlåt, mamma. Nästa. Jag bara älskar glas. Nej, nej, nej. Jag tror att din fot är för liten. Men om hon provar igen. Har du inga andra döttrar? Va? Ja. Hade du inte tre döttrar? Det har jag ju faktiskt. Men Askungen är bara min styvdotter. Och hon kan inte vara den rätta. En röst. Det är hon. Drömmarnas prins. Det är något nytt. Jag längtar så. Högre! Det är den bästa som finns. Är det en dröm? Är du min? Jag har hört den rösten i mina drömmar ända sedan balen. Jag är säker på att det är hon. Med all min respekt, ers höghet, men det är ju bara Askungen. Ta hit henne genast. Men ers höghet... Genast! Hämta henne. Åh, Gud. Jag hoppas vid Gud att jag har rätt. Ni ville se mig, ers höghet. Nej, buga inte. Sitt ner. Passar perfekt, ers nåd. Vilken tur hon har. Det måste vara ett misstag. En ren tillfällighet. Det kan inte vara hon. Det är möjligt, ers nåd. Den andra glasskon. Jag tappade bara den ena på balen. Vi får se. Du är den rätta. Du ska bli min brud. Det kan inte vara hon. Titta bara på trasorna hon har och på det smutsiga ansiktet. Jag blev inte kär i en dyr klänning. Och inte ens askan kan dölja hennes skönhet. Det är Askungen jag älskar. Och jag dig, min prins. Några dagar senare gifte sig prinsen med Askungen. Det var en stor och ståtlig vigsel. Och Askungen var vackrare än någonsin och prinsen lyckligare än han någonsin drömt om att bli. Askungens far hade återvänt från sin resa för att ge bort bruden. Men hon nämnde ingenting om sitt lidande. Och när hennes styvsystrar bad om ursäkt för sin tanklöshet såg Askungen med sin gränslösa godhet till att gifta bort dem med två välbärgade herrar. Askungen och prinsen levde i bekvämlighet och lycka i alla sina dagar. Och fastän Askungen var en vacker fru så var det hennes godhet som var vida mer dyrbar än hennes skönhet och hennes överseende var en dyrbar juvel. Ty alla som hört denna historia ska veta att bara sann godhet förtjänar en god fes gåvor. För utan godhet kan vi inget uträtta, men med den är vad som helst möjligt.
knoppar slagit ut. Rosor granskar där hon går och allt blir som förut. Finn din goda fe och allt blir till magi. Drömmer om en vacker prins som gör din kärlek fri. Livet var så glädjefyllt men snart tog allting slut. Åren gick och snart så bröt den kalla vintern ut. Finn din goda fe och allt blir till magi. Hoppas på en vacker prins som gör din kärlek fri. Och finn din goda fe och allt blir till magi. Den vackre prinsen kommer snart och gör din lycka fri. Du är den vackraste flickan som finns. Men när ska du finna din älskade prins? Bjuden till dans på ett slott någonstans. Du dansade runt i hans famn. Men du glömde att säga din namn. Finn din goda fe och allt blir till magi. Snart så kommer prinsen hit och gör din kärlek fri. Drömmer om en vacker prins som gör din lycka fri. Och finn din goda fe och allt blir till magi. Hoppas på en vacker prins som gör din kärlek fri. Och finn din goda fe och allt blir till magi. Den vackre prinsen kommer snart.